Hej allesammans. Välkomna till det här seminariet. Idag ska vi prata om hur löser stat, kommun och marknad behovet av bostäder i Malmö. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Jag är husmoderator här i Öresundshuset. Arbetar med hållbar utveckling som kärnämne. Malmö behöver ju bygga väldigt mycket nya bostäder. Precis som många andra städer i Sverige. Vi har en stor utmaning där. Vi står inför en kraftig befolkningstillväxt i Malmö. Så därför har jag bjudit in idag personer som är väl insatta i detta ämne för att diskutera vidare. Och det handlar också om vad vi behöver för konkreta lösningar på nationell nivå för att kunna hjälpa Malmö med de här stora utmaningarna. Och vi har såklart försökt få hit vår bostadsminister. Vi hade en bostadsminister på kroken, men den bostadsministern så vi trodde skulle bli bostadsminister. Hon blev en annan minister. Hon var det där kommunalråd för Karolina Skog. Hon hade vi på, skulle varit med. Peter Eriksson var tyvärr för uppbokad för att kunna komma, den person som blev bostadsminister. Så att nu har vi lokala representanter som ska prata om de här frågorna på ett sätt där vi kan försöka skicka lite signaler uppåt för vad som vi behöver i den här delen av Skåne. Välkomna fram i panelsamtal, Märta Stenevik, kommunalråd med ansvar för stadsbyggnad och service. Och du kan komma upp alldeles direkt, så ska jag säga grattis, för att Märta är numera även kommunalråd i, du är kommunalråd i det, var det regionråd, så att du har liksom jobbat lite med olika hattar här på den här veckan. Ja. Du vill ha upp mig här. Ja. Ja. Nu är du kommunalråd med ansvar för stadsbyggnad och service, bara så vi klargör. Du har varit lite regionråd ibland på vissa seminarier också. Claes Johansson, fastighetsdirektör och tillförordnad gatudirektör i Malmö stad. Varmt välkommen upp. Christer Larsson, stadsbyggnadsdirektör och utredare för ny politik för arkitektur, form och design. Varmt välkommen, Christer. Vi har Olof Andersson, vd för Trianon, bostadsbolaget Trianon. Och vi har Reinhold Lennebo, vd Fastighetsägarna. Och vi har förbundsordförande för S-studenterna. Kanske, som någon sa, kanske någon blivande bostadsminister, vet man inte. Nej, vet man. Elin Ylvaston, välkommen fram. Jag ställer mig på flanken så att jag har överblick över er alla här. Först ska vi börja och be Christer och Claes från Malmö stad ge oss en lägesrapport. Ja, det ska vi gärna göra. Vad gör Malmö och vad finns det för utmaningar? Mm, det gör jättemycket. Men vi ska också komma ihåg att bygga bostäder är ju en slow fix, som Susanne Rickardsson säger. Man måste göra många saker samtidigt. Och då tänker jag det är träget arbete som vi gör i staden tillsammans med marknaden på olika sätt. Vi har jobbat länge tillsammans med Fastighetsägarföreningen i Malmö. Vi har jobbat länge med våra byggherredialoger och vi skapar ett koncept, kan man säga, tillsammans med markpolitiken som Claes ska beskriva och planberedskapen som jag är ansvarig för, kan man säga. Vi har 8000 möjliga bostäder i färska detaljplaner. Vi kanske, om vi lägger till några år, så är det en 10-11 tusen möjliga bostäder som bara ligger och väntar på att bli startade. Sen har Claes Johansson, Terje Johansson, vd på MKB, och jag ett politiskt uppdrag att genomföra de nya direktiven som MKB har fått om att bygga 750 lägenheter per år framöver. Och det kommer vi att greja. Just nu så bygger vi bostäder på en nivå som vi inte har gjort på väldigt många år. Vi bygger i nivå med vad inflyttningen behöver av oss. Och vi ser att vi kommer att göra det också de närmaste 5 åren. Vi kommer att bygga 2200 lägenheter per år under 5 år. Och det motsvarar ungefär vad vi behöver bygga. Sen ska vi problematisera lite kring det här sen, tänker vi. Vi gör en ny översiktsplan nu. Där kopplar vi in de bostadspolitiska målen. Vi kopplar ihop det med en utbyggnadsstrategi. Med en plan för också samhällsservice. I ljuset också av ett politiskt uppdrag som heter Levande Malmö, som handlar om att hela staden ska byggas samman. Så det gör vi, bland annat. Tack, Christer. Ja, som Christer sa så har vi många detaljplaner som pågår, och inte minst på kommunal mark då. Och vi räknar på fastighetskontoret med att från och med nästa år kommer vi att kunna anvisa 1500 bostäder, byggrätter då, per år. Så att vi har en stor liksom beredskap här nu framöver. Det kommer att ligga på de nivåerna de närmaste åren.
Det vi har gjort en liten förändring, det är att tidigare har vi haft en målsättning att ha 50% bostadsrätter och 50% hyresrätter. Vi har ändrat det lite till ungefär 70% hyresrätter och 30% bostadsrätter. Sedan så redan i höst kommer vi gå ut med ett nytt område och anvisa cirka 800 lägenheter i Malmö som heter Segerpark då. Där vi har haft intressenanmälan. Jag fick precis här i dagarna reda på att det var 27 intresserade företag som ville bygga i Malmö. Varav många var nya och inte byggt tidigare i Malmö också. Och det var både små och stora byggherrar då. Så det är jättespännande. Sen har vi ju vårt stora utbyggnadsområde Hyllie. Där vi kommer att släppa ut flera tusen bostäder snart. Det har verkligen lossnat i Hyllie. Verkligen het nu, även på bostadssidan. Vi har ju också kommande Nyhamnen nära centralstationen som vi också pågår en fördjupad översiktsplan och vi börjar titta nu på hur vi ska kunna komma igång där också i närtid. Men vi behöver också nya områden i Malmö, öppna upp nya områden där vi kan vara också lite mer innovativa och kunna bygga mer för alla Malmöbor, både nya och befintliga. Då tittar vi till exempel på ett område som heter Fortuna Hemgården som ligger nordöstra Malmö innanför Yttre Ringvägen. Där vi hoppas att tillsammans med marknadsaktörer då, och kanske organisationer som Fastighetsägarna och Hyresgästföreningen att kunna liksom hitta liksom modeller, nya modeller. Och där kanske vi behöver lite statligt hjälp också för att kunna vara så innovativa. Så. Tack så mycket, Claes. Lite reflektioner från övriga här på det som ni har hört. Det låter som att det är en väldigt, väldigt hög takt på byggandet. Utifrån ditt perspektiv som vd för Fastighetsägarna, vad säger du? Jag tycker det är väldigt bra. Malmö har en bra koll på det här. Men man ska också komma ihåg att Malmö har många utmaningar framöver. Det är ju inte en helt homogen stad utan det är ju rätt så stor segregation i Malmö. Och jag tror att de ambitionerna som finns idag känns rätt. Och det är ju intressant också när du säger 8000 möjliga lägenheter i plan, vilket ni tror att är ungefär det behovet som finns framöver. Det tycker jag låter jättebra. Sen en personlig reflektion. Jag är född och uppvuxen i Malmö, men jag bor inte i Malmö sedan många år tillbaka. Men jag var där i maj och jag måste säga att det är en fantastisk omvandling som Malmö genomgår. Från den gamla industrinstaden till kunskapsstaden. Och det tycker jag är en spännande utveckling som Malmö verkligen har tagit sig an på rätt sätt. Så egentligen så funderar jag på varför vi står här. Det verkar ju som om allting rullar åt rätt håll. Mm. Men vi ska ju få höra det problematiserat om en liten stund. Lovar du Christer så det kommer. Ta nästa bild. Ja. Nej, men det känns bra. Mm. Det är ju så, Märta, att du är ny i den här rollen. För kommunalrådsrollen. Och vi har ju fått en utmaning som heter Duga vad det gäller också en fantastisk möjlighet med alla dessa nyanlända som har kommit till Malmö. Om man nu tittar på liksom bostadsbyggande kontra förenklingsprocesser kontra att snabba upp för att bygga bostäder för den här gruppen. Hur ser du på den frågan? Det är ju nästan omöjligt att frikoppla från möjligheten att efterfråga en bostad. Och som jag säger så har vi ju en del i utmaningen vi har i Malmö är ju att för att kunna bygga bostäder på det sättet som vi vill så kommer vi också behöva bygga för företagen. Och bygga en attraktiv stad som många olika grupper vill bo i. För grund och botten så har vi ju ett bestånd av billiga hyresrätter som faktiskt finns redan i stan idag men där vi behöver få till en ökad rörlighet. Och vi behöver få den kundgrupp som du nämnde som ju faktiskt är en kundgrupp behöver också ha möjlighet att efterfråga och betala för sitt boende. Så att här är ett ganska komplext system som behöver komma till stånd så att man inte låser in sig i att vi får en politisk diskussion som bara handlar om att bygga väldigt billigt, bygga till låga produktionskostnader, bygga billiga hyresrätter när det vi behöver är ett system i staden som gör att vi både har fungerande flyttkedjor men också en attraktivitet för att skapa nya jobb och ny sysselsättning så att man kan betala för sitt boende. Och där kommer den nationella politiken in såklart när man pratar flyttkedjor och räntesats och liknande som måste påverkas. Där har ju den nationella politiken väldigt stor påverkan. Sen har vi en viss påverkan på den lokalt och regionalt också, inte minst kring infrastruktur och vilka pendlingsmöjligheter vi erbjuder och så vidare. Men det är klart att från nationellt håll så har man, tycker jag, en stor uppgift framför sig nu att se vilka åtgärder som krävs för att få fart på flyttkedjorna och vilka möjligheter
som man har att låta människor ha möjlighet att efterfråga sin bostad, inte bara behöva den utan faktiskt kunna efterfråga den också. Han har ekonomi på ett annat, alltså allting hänger ihop som bekant. Elin, studenter har vi gott om och nu får vi ett universitet i Malmö, det vet ni väl, från 2018. Ett fantastiskt besked som kom ganska nyligen. Sannolikt så kommer vi få ännu mer tryck på studenter som vill bo och komma till Malmö. Vi har redan en kraftig tillströmning. Hur ser du utifrån studentorganisationens perspektiv på de här problemen med att bygga tillräckligt snabbt och tillräckligt till hyror framöver som är möjliga? Ja, jag skulle säga att bostadsfrågan nog är en av de absolut viktigaste utbildningsfrågorna vi har i Sverige, där vi ser ett jätteproblem med bristen på just studentbostäder eller bostäder som studenter kan bo i. Nu har jag inte en exakt siffra, men det är ganska förekommande att många studenter tackar nej till utbildningsplatser eller avstår att ens söka utbildning på grund av bostadsbristen, vilket gör att det också blir en skevhet i vilka som har möjlighet att studera. Och detta i en situation där vi vet att allt fler kommer att behöva studera vidare på högskola och universitet, när politiken väldigt tydligt säger att det är så framtidens arbetsmarknad kommer att se ut. Så det är ett jätteproblem. Och jag har Stockholms perspektiv. Jag bor själv i Stockholm. Jag är tvångsägare av en lägenhet. Och därför att det finns liksom inga hyresrätter överhuvudtaget. Och i Stockholm är det i princip omöjligt att studera och bo samtidigt. Och nu bygger Malmö stad, förändrar perspektivet och bygger liksom hyresrätter i en högre andel än tidigare. Det måste vara positivt utifrån ett studentperspektiv. Absolut, och det tror jag också är ett perspektiv som glöms bort när man pratar om just studentbostäder. Att det kanske löser sig efter ett tag för en student. Man pluggar ju ändå begränsat antal år. Den stora knäckfrågan tror jag är, var ska man bo sen? Var ska man flytta när man är klar med sin utbildning och inte får bo kvar i studentbostaden? Och då är ju hyresrätten en helt avgörande bit. Just för att man är kanske helt ny ute på arbetsmarknaden. Du kanske inte har kapital att kunna köpa din lägenhet. Du kanske inte får bostadslån. Du kanske inte ens vill äga din lägenhet. Så det är också en del av det. Och Malmö stad vill gärna behålla de här välutbildade, nyutbildade individerna, eller hur, Claes och Christer? Vi vill gärna behålla dem. Såklart. Jag bara tänker på när vi säger att vi måste göra både och. Vi har ju också en investering i Lund på 15 miljarder eller vad det är, ESS. Så bostadsfrågan är ju väldigt mycket också en regional fråga. Och vi vill ju naturligtvis att alla forskarna på ESS ska bo i Malmö. Såklart. Det låter väl som en utmärkt lösning. Olof, Trianon, du jobbar ju på ett väldigt speciellt sätt i Malmö, så vi kanske kan fördjupa oss lite senare. Men om du bara ger en liten analys eller en liten reflektion över det som Christer och Claes har presenterat. Går det tillräckligt fort? Du verkar vara en man som inte vilar så mycket på lagarna. Kan det gå ännu fortare? Vad skulle behövas då? Nej, vi har ju också växlat upp i Trianon, så vi har ju 200 lägenheter i produktion nu och byggstartar ytterligare 100 i år. Och har satt ett mål i företaget att bygga 500 lägenheter de närmaste 3-5 åren. Men den trånga sektorn för oss är byggbar mark. Det är det vi saknar. Och, du hade kunnat bygga mer om du hade mer byggbar mark. Ja. Vad säger Claes och Christer? Jag kan ju kommentera det. Det är på gång, Olof. Så att, ja. Det är bra, men det är otålighet från den sektorn också. Jo, men det är precis så. Men också i de områdena som Olof bygger så finns det ju stora markreserver. Men vi äger dem inte alltid. Nej, det gör det just hela att utveckla de storskaliga bostadsområdena. Men det jobbar vi med också kopplat till MKB då, som äger stora delar av den marken i en förtätningsarbete med dem. Christer, hur får vi den nationella politiken precis att lösa våra gemensamma utmaningar? Ja, det vet inte jag. Men man kan säga, om vi då börjar den problematiserade delen av samtalet, så då säger vi ju lite kaxigt att vi bygger i takt med inflyttningen, och det gör vi. Men sen finns det vissa saker som vi behöver förstå mer utav. Vi kan konstatera att vi har ett antal hemlösa som bor på hotell. Det är inte okej. Även barnfamiljer, ganska många. Ja. Vi vet att vi får 500 direktanvisade i år som vi måste också hitta bostäder för.
Vi vet inte hur bostadsskulden ser ut. Vi vet att den finns. Vi uppskattar den till kanske 5 000, men vi vet inte. Och den måste vi förstå mycket mer för att kunna gå vidare. Men sen är det precis som vi pratade om här innan, att tillgängliggöra det befintliga beståndet kommer vara jätteviktigt för oss. Och sen är det då alltså, vissa av de här frågorna kan vi inte lösa själva. Nej. Utan här måste nationen gå in och hjälpa oss. Vi kommer återkomma till lite mer specifika önskelistor från den riktningen. Claes, vill du lägga till? Nej, det är precis det som Christo säger. Alltså, vi måste bygga till rätt målgrupp också i Malmö. Alltså, vi måste titta på så att vi bygger till alla Malmöbor och alla nya Malmöbor också. Mm. Märta, hur kan du har erfarenhet av regionen i ganska många år nu och nu är du inne i Malmö stads arbete. Hur kan du ta de här erfarenheterna och liksom skicka upp och ta avstamp i den politiken som Malmö faktiskt har gjort väldigt mycket och ganska många innovativa saker också och liksom kroka upp på nationell nivå? Det jag kanske främst kan ta med mig från regionen är väl den utblicken som ger en väldigt tydlig bild av att vi jobbar i kommuner väldigt mycket och sen så jobbar vi i regioner och så jobbar vi lite nationellt. Så. När man pratar en medborgare så rör man sig på ett sätt som handlar om funktion. Alltså man rör sig från sitt boende och till sin arbetsplats och man rör sig till sitt fritidsintresse. Man rör sig inte med hänsyn till kommungränser. Och det där får en viss betydelse även för bostadsbyggande. Därför att det så ställer det ganska höga krav på vad man vill ha för infrastruktur. Till exempel, jag delar ju då helt Christos bild av att vi hemskt gärna vill ha väldigt många av ESS-forskarna boende i Malmö. Men det kommer ställa väldigt höga krav på hur man kan ta sig in och ut ur Malmö. Så det är ju en planeringsfråga som kommer att vara väldigt central för oss framåt. Det andra jag tänker på när det gäller vad vi behöver trycka på uppåt nationen, det handlar igen om det här med möjligheten att efterfråga. Därför att vi har fått ett väldigt ensidigt fokus på hyresrätten. Samtidigt som vi har en diskussion som handlar om skuldsättningen och de svenska hushållens skuldsättning. När vi tittar på svenska hushålls skuldsättning så tittar vi gärna över hela den svenska, alla de svenska hushållen på en gång. Men vi har ju delar av vår befolkning i Malmö som absolut inte sitter i någon lånebubbla utan som istället har svårt att få sitt första lån för att kliva in och göra en bostadskarriär. Och det där är en väldigt, väldigt väsentlig del, för hyresrätten är inte på något sätt alltid den billigaste boendeformen. Och om vi hade kunnat underlätta att ta det klivet in i bostadskarriären, så att säga, i bostadsstegen, flyttkedjorna, så hade vi också kunnat lösa ut rätt som du säger att du är tvångsägare. Och jag förstår det resonemanget, men där finns ganska många, till exempel par med dubbla inkomster som mycket väl skulle kunna köpa sitt boende och på så sätt få en lägre boendekostnad och en mer stabil bostadskarriär framåt. Och där pratar vi ju inte lånebubbla. Det är inte i den änden av marknaden som vi har det problemet. Så här finns ju en uppgift att lösa också, tror jag, från nationell nivå. Att man börjar titta på hur får man till incitamenten för att få in fler på bostadsmarknaden. Elin, replik. Ja, och där är det grundläggande problemet är ju att som bostadsrättsägare eller bostadsrätter idag är ju extremt mycket mer gynnsamt ur en liksom ekonomisk synvinkel än vad hyresrätter är. Dels ja, men precis, alltså så här, kunna göra en enorm ekonomisk karriär någonstans genom att äga en bostad. Så att en jätteviktig nationell reform skulle ju vara att man ger lika ekonomiska villkor för liksom fler hyresrätter. Om man kollar på fördelar liksom att äga sin bostad, du har ränteavdrag, du har nästan ingen fastighetsskatt, du har rotavdrag. Det är ekonomiska subventioner som hyresrätter inte har idag. I Stockholm har ju priserna skenat så mycket att du kan ju ha gjort en vinst på 700-800 000 bara genom att bo på ett år. Och det skapar ju en segregation som är problematisk. Så att, och sen, så jag tror att det är nog jätteviktigt att man från politiskt håll också ändrar på. Mm. Reinhold först och sen
Ja, i anslutning till det Lina sa tidigare, nämligen att vi skulle försöka hitta något sätt att lösa det även för studenter och lägga till då den problematik som du nu lägger i dagen, att det finns ett upparbetat behov. Så måste jag ändå ta en bild som jag har gjort hela tiden i Almedalen. Det är den här vita väggen som vi har där borta, den är ju jättefin och jättestor. Det är den som åskådliggör bostadsmarknaden i Sverige. Den lilla gröna skylten där med en gubbe som springer ut, det är en möjlig nyproduktionsvolym under året. Så det betyder att om man ska jobba med de här frågorna både i Malmö och framförallt på nationell nivå, så måste man titta, och du är inne på det, hur skapar vi rörlighet och bostäder i det befintliga beståndet också? För där finns det massor att göra och det kräver politiska beslut. Olof först och sen Christer. Jag var inne på det här med bostadsrätter också. Att, vi bygger ju bostadsrätter ute i ett miljonprogramsområde i Malmö på Lindängen. Och där faller ju många affärer på de här 15% som du var inne på. Varför ska vi ha det i Malmö när det är ett Stockholmsproblem? Vi har inte för hög belåning i Malmö. Och sen när det gäller det befintliga beståndet så har vi en massa kontor. Vi har tomma kontor i Malmö. Vi har kanske 8% vakansgrad i det gamla beståndet. Det kan byggas om till bostäder. De 8% hade ju suttit rätt så bra, eller vad säger du, Christer? Absolut. Jag vill haka lite på den här kommunikationsfrågan. Sverigeförhandlingen pågår ju också. Och den är ju viktig då kontra hur mycket vi kan bygga i stationsnära lägen. Vi har ungefär 30 000 bostäder, eller möjliga bostäder, i kollektivtrafiknära lägen. Och det innebär ju också, om man tittar på kostnaden att bo, så innebär ju det att om du bor i kollektivtrafikförsörjt läge kanske du inte behöver ha bil. Då sparar du 3 000 i månaden på det. Och det kanske du kan göra att du har möjlighet att efterfråga en bostad bättre. För i Malmö har vi också lägre betalningsförmåga. Alltså om vi talar skillnaden i Malmö och nationen, så har vi lägre betalningsförmåga. Och det måste vi komma ihåg. Och vi har en annan lån, en annan skuldbild också. Ja, och då är jobbskapandet ju en jätteviktig fråga. Såklart. Märta, att det är ett Stockholmsproblem med den här höga belåningen och vi har en annan intjänings, alltså en annan löneläge i Malmö. Hur kan vi liksom, hur kan vi få till bättre redskap för att lösa de här stora utmaningarna i Malmö utifrån dem? Framförallt de perspektiven. Det ska jag börja med att säga att jag viftade lite för jag ville svara på Helen. Jag säger inte emot dig överhuvudtaget, för att allt det du säger är rätt. Men dels så är bilden i Malmö är lite annorlunda än den i Stockholm. Vi har en annan struktur och vi har en annan prisutveckling också på lägenheter. Det som däremot är väldigt viktigt är att det finns ju olika sätt att lösa den problematiken och den segregeringen som du pratar om. Och när det som Olof är inne på, att vi vill bygga bostadsrätter i det som vi då kallar för utanförskapsområden, även om det är ett rätt så tråkigt begrepp, handlar ju också om att inte fortsätta skapa transitområden. Utan att vi faktiskt gör det möjligt för människor att göra bostadskarriär i sitt område. För vi har ju delar av Malmö där vi har enormt stor omsättning på människor. Det skapar väldigt stora samhällsekonomiska kostnader på både kort och lång sikt. När vi har den genomströmningen av folk, istället för att man kan bygga ett samhälle och bygga ett engagemang i sitt område och i sitt bostadsområde. Det där är ganska viktigt. För idag så får man jobb och får möjlighet att köpa sin bostad, då gör man inte det i det området där man bor. Utan då blir man tvungen att flytta ut där, för att vi har haft sånt fokus på att ha hyresrätter på ett ställe och bostadsrätter på ett annat ställe. Och den upplandningen, det är ju liksom det är så mycket har jag hunnit lära mig på 2 veckor, att det här med blandade upplåtelseformer och blandad bebyggelse är väldigt poppis. Men det här är ju den konkreta effekten av det, att faktiskt kunna stanna i sitt område men göra en bostadskarriär. Det är oerhört centralt. Jag tror att den nationella nivån har en viktig roll i detta, att man faktiskt inte bara tittar på 700 000 nya bostäder utan också tittar på flyttkedjor. Hur får man fart på dem? Hur får vi folk att röra på sig? Jag tyckte det var en jättebra bild med den vita väggen. Och att man faktiskt också ser att det finns väldigt olika förutsättningar. Att det blir ju väldigt lätt Stockholmsrelaterat. Ursäkta, jag förstår att det är den bilden du lever i. Men alltså, tänk att generellt sett våra politiker på nationell nivå har inte alltid riktigt koll på hur det ser ut i vår del av Sverige.
tror jag vi håller med om här allihopa. Men Elin har ju en poäng när hon säger det här med att vi skulle ha en bättre skattebalans mellan de olika upplåtelseformerna. Det skulle också skapa möjlighet att blanda bestånden på ett annat sätt. Så jag tycker att du tog upp det, Elin, var bra. Ja, jag hade faktiskt glömt det idag, men det var jättebra att du tog upp det. Bra. Elin? Och det är ju, jag menar, det är ju bostadsbrist i de allra flesta storstäder och mindre städer också. Och framförallt i många studentstäder. Jag har pluggat i Uppsala, en jättestor bostadsbrist. Skyhöga bostadspriser, jättehöga hyror på hyresrätterna, 10 års kötid. Vi ser det i, de liksom, i Växjö, jättestor bostadsbrist även där. Så det är ju ett nationellt problem. Och där jag tycker att den nationella politiken också måste ge kommuner förutsättningar, rätt förutsättningar att bygga mer och bygga mer varierat. Och dessutom så, om man kollar till, liksom ur Stockholms perspektiv och i andra regioner, så kommer man se att man kommer till exempel inte kunna anställa folk i välfärden på grund av bostadsbristen, för att en undersköterska har inte råd att bo i Stockholm, eller en sjuksköterska har inte råd att bo i Uppsala. Alltså det ger liksom enorma konsekvenser för hela arbetsmarknaden. Så att det är ju ett nationellt problem i hela Sverige. Och sen har vi då kommuner som blir avbefolkas. Så att det är, ja, jag skulle säga att det är högst en nationell fråga. Mm. Så att vi får titta ut utifrån många perspektiv, inte bara i huvudstadens perspektiv såklart. Christer? Nej, jag tänkte bara på, alltså när vi pratar om den här frågan, just det här att det är en slow fix, och då gäller det att kombinera också korta och långa perspektiv. För bostadsbyggandet och också stadsplaneringen är ju väldigt långsiktig. Strukturerna vi lägger ligger under väldigt lång tid. Men för att lösa bostadsfrågan behöver vi också göra en del på väldigt kort sikt. Och det tror jag, där står vi nu, att vi måste göra vissa saker temporärt eller kortsiktigt för att lösa till exempel de anvisade, för att lösa, kanske inte just i Malmö men i andra städer, studentbostadsbristen eller ungdomsbristen, för att vi ska kunna hinna med och planera och bygga i takt. Så där är hemligheten, tror jag. Hemligheten, ja, det finns ju mycket. Och Christer, vad skulle man då efterfråga? Vad skulle behövas för att göra det möjligt? Vilket tänker du på? Jag tänker på att det liksom går, öka takten på de här. Kanske behöver man lösningar som kanske är lite quick fix lösningar. Jo, nej, men jag vet, jag har sagt det förut här. Jag fick ju pisk för det. Men jag tror att man, alltså Lex Gudrun, kommer ni ihåg? Alltså vi behöver en Lex Gudrun för bostäder. Det kan heta något annat. Lex Märta. Så att man kan säga, ja men, för tillgänglighetsfrågan är en jätteviktig fråga. Nu är det den man pratar om, va? Alltså, vi ska ju avkalla på tillgängligheten. Men det tror jag inte man behöver göra. Däremot så finns en del andra funktionsmått som styrs av regelverket, som driver ytorna ganska långt. De kanske vi under en period säger, ja men ni slipper ta dem. Och så ser vi hur det går. Och gör en form av interimistisk lösning. Ja, men jag tror det. Och det kan gälla också andra frågor som driver kostnader eller sänker takten. Vad säger Olof för Tredon? När vi jobbar ute på Lindängen med vårt projekt och rusta upp miljonprogramsområden och bygga nya lägenheter i miljonprogramsområden. Men jag tänker på specifikt det som Christer säger, att man liksom tar bort vissa krav under en kortare period för att få ännu mer fart. Absolut, vi måste ta bort väldigt mycket regler för om vi ska klara bostadsbristen. Det måste vi göra. När vi träffade den nya ministern Peter Eriksson första gången, så gav vi honom det som ett konkret förslag. Kör lite frizoner och testbäddar för att se. Det finns ju grejer vi skulle kunna fixa ganska fort. Om man fick använda gamla kontor till exempel, eller om man fick göra avkall på en del mått som kanske känns lite onödiga i ett kort perspektiv. Så jag tycker det är ett utmärkt förslag. Malmö är väl ett perfekt ställe att prova på? Såklart. Det är många andra som räcker upp handen också, har jag förstått. Men varför inte Malmö? Ja, Malmö har gjort pilotprojekt kring bostadsbyggande förut, så att det finns ju en möjlighet att testa saker. Vi har en diskussion om frizoner. Alltså vi har diskussion med nationell nivå om det på olika sätt. Märta? Nej, men två saker tänker jag är viktiga i den diskussionen. Det ena är att man ändå någonstans ser att vi har under 40 års tid kunnat bygga med kanske världens högsta boendekvalitet. Och att det är någonting att värna.
Och att vi kanske inte heller ska liksom fastna i att det är en nödvändighet att sänka kvaliteten i boendena för att vi behöver bygga mycket och starkt, utan att vi just hittar de här smarta regelförenklingarna som gör att vi kan fortsätta bygga med en hög kvalitet och bygga då för rätt målgrupper igen. Få fart på hela den där vita väggen liksom, och inte bara hålla på och titta på den gröna lilla pluppen. Det jag också tycker är viktigt, och nu tänker jag säga det för tredje gången idag, och det är det här med att inte låta politiken ge svaren utan kräva att politiken ställer frågorna och ställer dem skarpt. Jag har pratat om det i form av hållbart byggande, jag har pratat om det i form av en arkitekturtävling som kommer, men det gäller även i den här frågan. Det är inte vi som ska tala om hur det ska byggas, det ska marknaden göra. Men vad vi ska göra är ställa de väldigt, väldigt skarpa frågorna. Vad vi däremot behöver långsiktig hjälp från staten med, det är att kunna erbjuda service. Malmö, vi har haft en lång artikelserie i Sydsvenskan just nu om det fattiga Malmö som står då i skarp kontrast till den bild av det intressanta och spännande och dynamiska Malmö som när man pratar med till exempel arkitektvärlden är en helt annan bild. Och det har, där har bland annat skrivits mycket om att Malmö har en stor del av sin budget från utjämningssystemet. Ja, naturligtvis har vi det. Vi tar ett väldigt stort socialt ansvar. Naturligtvis har vi ett utjämningssystem som får det fungera. Vad vi kommer behöva nu, det är ju att man från nationellt håll, om man förväntar sig att vi ska kunna ta det ansvaret, också långsiktigt ger oss hjälp med den finansieringen som krävs för till exempel skolor, för förskolor, för kommunal service. Är det inte bara bostäder vi behöver? Nej, därför att då kan vi ju skapa bättre förutsättningar för marknaden också att bygga de bostäder som behövs när vi kan gå in med servicen. Och där behövs det att vi vet att vi har en långsiktig och stabil finansiering för den typen av service. Om vi dröjer lite grann kvar vid det här med möjligheter att förändra och förenkla och ta bort vissa saker som berör tillgängligheten. Tankar kring att nyttja gemensamt kök, att nyttja gemensamt badrum, att man kan liksom rucka på de reglerna, finns det ju lite nyheter kring, eller hur? Vad säger du om det, Elin? Ja, men man pratar just när det gäller studentbostäder väldigt mycket om det här, olika regler och olika krav som är ganska orimliga, till exempel parkeringsnormen. Tycker jag är helt orimlig, och framförallt i liksom ur ett studentperspektiv, det är väldigt få studenter som har en bil. Det finns en massa saker man kan kolla på, men ett perspektiv jag tror att man glömmer bort när man pratar ur liksom studentbostäder, det är att man tror att alla studenter är precis likadana och har exakt samma behov. Och majoriteten kanske har det. Man kanske är mellan 19 och 25, ensamstående utan barn. Men det finns ju studenter som har barn, det finns studenter som är äldre, det finns studenter som har funktionshinder, det finns studenter som har bott i Sverige i kort tid och lång tid. Och det tror jag också är ett perspektiv som man måste ha med sig. Så att när man då ska hålla på att förenkla och anpassa, så är det inte kanske... Man kanske har en 19-årig liksom, person i för ögonen, men en student kan vara mycket mer än det. Det är viktigt att tänka med sig. Christer? Jag tänker bara på det delandet. Vi hade ju en innovationstävling kan man säga i Segerpark som Claes nämnde tidigare. Där vi har haft ett antal team som har tävlat om idéer, och där är ju delandet en del. På olika sätt, alltså dela olika resurser. Bilpool är ju ett bra sätt att dela på en resurs. En bilpool tar bort 800 bilar. Jättesmart. Också dela på ytor. Så att, visst, det kommer, absolut. Jag tänkte på det som Elin var inne på med P-normen. Malmö har ju skapat Sveriges första cykelhus där det är inte någon parkeringsplats alls knutna till. Kommer vi kunna se mer av det i Malmö? Det tror jag. Det tror jag. Alltså, det handlar om att prata om mobilitet. Och det innebär att man anpassar mera valet av transportmedel beroende på vad man behöver. I Malmö cyklar man ju faktiskt väldigt mycket. Så att där har vi noll på ett projekt. Men då innebär ju det också att då vill vi att man gör en satsning på cykeln. Så det projektet just har gjort en jätteintressant satsning på cykeln. Och möjligheter till bilpool i ganska nära anslutning också. Olof, jag tänker ute på Lindängen. Du jobbar ju med sociala aspekter i ditt projekt ut också. Och det här med blandade bostadsformer och få möjlighet att individer stannar kvar. Hur ser du på den
vinsten med att folk inte flyttar så mycket, utan när de väl har hamnat i ett område så skapar du en social gemenskap och skapar och stannar där. Vad betyder det för staden? Ja, så för vår del är det ju omflyttningen som är en väldigt dyr kostnad. Mm. Kan vi hålla den nere och få människor att bo kvar i vårt område, så är det ju väldigt viktigt. Och sen när det gäller att kunna göra en bostadskarriär också, att man kan få en nyare bostad. Så vi bygger ju lägenheter i anslutning till miljonprogram som det området vi har. Så det handlar om förtätning också? Det är definitivt förtätning. Mm. Ni bygger både på mark och ni bygger också? Ja. Nej, vi bygger bara på mark. Bara på mark? Ja, och kommer bygger... bygga på tak? Nej. Nej, nej. Vi bygger, inte där. De är tillräckligt höga. Mm. Vi bygger förskola också. Och vi har också det här med delandet. Dels har vi bilpool, men vi har också ett tvättotek. Så att få hålla kostnaderna nere på hyrorna. Så att vi ska kunna ha attraktiva ett hyror. Tvättotek? Ja, tvättotek och café. Då behöver du inte ha tvättstaplar i... Behöver inte ha bara med tvättstaplarna i? Nej. Spara ytor. Märta? Bara fylla på där med det lite... Jag måste använda min regionala hatt lite grann fortfarande. Men... Den är på ibland, det är helt okej. Precis. Men där finns ju många skäl till att försöka få ner rörligheten i de områdena. Och ett är ju de rent kommersiella värdena som vi, hos fastighetsägarna naturligtvis. Ett minst lika väsentligt mått som vi ju pratar relativt ändå mycket mer och mer om är ju... Någon slags social cohesion-tanke kring vad det innebär för samhället i stort när vi faktiskt kan bygga en gemenskap i ett område. Men sen finns det direkta, konkreta kostnader som vi ser till exempel i Region Skåne. De ser i Region Skåne, kanske jag ska säga ännu mer. Men som handlar om till exempel en enkel sak som barntandvård. Det finns en folktandvårdsklinik i Rosengård som har ett oerhört intressant projekt kring barns tandhälsa och som kallar barnen första gången när de är 7 månader gamla. När de är 7 månader gamla har de flesta barn inga tänder alls, och det är lite poängen med att få in dem så tidigt. Men när man då tappar familjerna efter 5 år och börjar om med nästa familj... För att de har flyttat. För att de har flyttat. Vilket innebär att man hela tiden har den här omsättningen. Man har den omsättningen i mödravården. Man har den här omsättningen i barnhälsovården. Man får den omsättningen i äldrevården. Där finns väldigt mycket, om jag gissar att det ser likadant ut i skolorna. Där får man stora samhällsekonomiska kostnader i att man har en verksamhet som hela tiden... arbetar med nya medborgare. Så kan man få till de här, att man faktiskt bygger områdena och istället får nya medborgare in i andra områden och kan bygga ihop så att man får en stabilitet i områdena. Där finns oerhört stora vinster att göra både i den privata sektorn och i den offentliga sektorn. Klas? Ja, vi har inte pratat så mycket om kommunal service, men med tanke på stora befolkningsökningen i Malmö och då många nya Malmöbor, så behöver ju den också följa med. Så att de närmaste 8-10 åren så behöver vi bygga drygt 20 nya grundskolor i Malmö. Och det är också viktigt att vi har den servicen med oss tidigt. Så vi planerar för det och har lokaliserat då markområden för alla de här skolorna i Malmö. Så det är viktigt. Det är ingenting som man snyter ur näsan när man säger. Nej. Så. 20 nya skolor. Det behövs pengar. Christer? Jag tänker, alltså det vi står inför, det här jättestora bostadsbehovet, det är ju också en fantastisk möjlighet. Alltså vi glömmer ofta bort det i diskussionen. Alltså vi positionerar oss och så skyller vi på någon annan. Men det viktiga är att vi ska göra detta ihop. Och om vi tittar på den långsiktiga strategin för vår stad, så handlar det ju om att vi ska arbeta med den staden vi har och den ska kompletteras. Precis det som vi säger, vi bygger i områden där vi kan skapa flyttkedjor. Vi bygger områden för att bygga ihop staden så att den blir mer sammanhängande socialt och rumsligt. Så att vi ska inte glömma bort den stora möjligheten. Då krävs det lite nya finansieringsmodeller som vi skulle prata om också lite mer. Reinhold? Jag måste bara säga att jag känner att den här frågan om att vi ska förenkla och ta bort kök och sådär, jag tror inte så mycket på det. Jag tror att ett hållbart byggande är oerhört viktigt. Vi får inte vara kortsiktigt dumsnåla bara för att vi har en akut situation. Man kan ju säga med facit i hand att vi borde rätta till det här för länge sedan. Men när vi nu ska rätta till det, så måste vi ändå rätta till det hållbart långsiktigt också. Så att det där med att man ska liksom dela på kök och så, jag tror att
Vi ska inte titta på det, utan vi ska bygga bra och klokt. Det tror jag är viktigt att säga faktiskt. Men hur klarar vi det då? Med den tidspressen, med ekonomiska pressen och hållbarhetskraven, ja, som såklart är jag otryckliga. Tror inte det finns något motsatsförhållande. Jag har lyssnat till den nya miljöministern Skog här ett par gånger. Hon är väldigt tydlig på det, att det finns inget motsatsförhållande med att bygga hållbart och att bygga fort. Mm. Och bara man hanterar det och adresserar det på rätt sätt. Och jag tycker det är väldigt klokt sagt. Och sen så kan jag säga att det finns andra saker som vi skulle kunna titta på. Måste det vara ett visst avstånd från hatthyllan till väggen? Måste det vara ett visst avstånd mellan sängen och väggen i ett sovrum? Måste man ha en dubbelsäng? Alltså sådana här lite dumma regler som inte vi skulle har kunna... med hållbarhet att göra. Nej, och de skapar ju dessutom då en yta som går från 44 kvadratmeter till 64 kvadratmeter, vilket höjer hyran med nästan 4 000 i månaden på normal 77. Alltså, det är inte realistiskt. Det är där vi ska sätta in åtgärderna och säga låt oss titta på alternativ och låt oss avstå från den typen av dumma regler ett tag. Har du möjlighet att säga detta till vår nya bostadsminister? Det tror jag absolut. Alltså, han vet att detta, just exakt detta exemplet vet jag att han har. Mm. Så det, tror det var jag. Det jag tänkte på också. Ja, men bra. Och den är överens. Det är en fråga som kommer att skickas upp och redan finns det verkligen så. Ja, sen är det väl så här att processen i statsförvaltningen är inte jättesnabb hela tiden. Men en reflektion som jag gör efter den här veckan, och den är väldigt generell, men det är ju att politiken generellt på riksnivå abdikerar de här frågorna nu. Det känns som att det måste bli en bobubbla som... stort kök, för trenden är att vi äter mer och mer mat utanför hemmet, äter mer och mer färdig mat. Också den där parkeringsplatsen. Varför ska alla lägenheter ha en parkeringsplats? Vi kommer inte köra bilar, äga våra bilar i den utsträckningen i framtiden. Så att, ska vi bygga för gårdagens bostadskonsumenter eller framtidens? Med ett litet kök kanske. Ja, ett litet kan du få. Jag tänker lite exempel utifrån andra länder, andra städer. Om man tittar ut i världen, man tittar kulturföreningsliv och bättre transporter som också har varit med och generera utveckling. Om man tittar på exempel på Bilbao, New York, Berlin och London som inspirationskällor. Hur kan man tänka där? Kan vi lära oss någonting av en utblick till städer där det har varit andra drivande faktorer bakom den här utvecklingen av städer som kanske inte bara varit rent brist på bostäder? Hur kan vi se det? Ja, men man måste ju svara ja. Man kan säga nej. Nej, kan, jag tänker... Utan det är klart att vi kan, det som jag tror är viktigt att titta på när man vill inspireras, det är man kan börja på hemmaplan, för det finns bra inspirationstillfällen även i Sverige. Jag tycker till exempel Västra Hamnen i Malmö är en bra inspiration för de som vill titta på hur man kan bygga modernt och hyggligt bra. Men om man går till de här internationella länderna så måste man säga vad är det de har gjort som är unikt för deras förutsättningar och hur skulle de förutsättningarna kunna funka hos oss? Och det är förtätningen tror jag och att bygga på höjden tror jag är två sådana saker som vi skulle kunna göra mer av i Sverige. Claes, har du några exempel som du känner inspiration av inför vad som händer i Malmö? Nej, jag tycker vi har gjort rätt mycket bra i Malmö alltså, och vi har ju med hjälp av Citytunneln då och bron såklart också fått väldigt bra kommunikationer i Malmö. Det märker vi inte minst på företagssidan. Fler och fler företag flyttar till Malmö med huvudkontor och annat. Men också där det gäller bostäder. Alltså det är bra kommunikationer. Citytunneln, stationerna i Hylle till exempel. Utan den stationen så hade det aldrig utvecklats på det sättet i Hylle. Så, Och vår satsning på cykling har ju också gjort en hel del för attraktiviteten i staden. Christer? Ja, jag tänker på Amsterdam först, som vi ju gärna åker till. Och som vi tycker är en jättefin stad. Den är 4 gånger så tät som Malmö. Ja. Hur gjorde de det? För det är ju ändå en ganska god livsmiljö i Amsterdam. Mm. Så det kan man ju fråga sig. Hur gick det till? Och det andra tänker jag, det är London. Alltså städer som har haft vår problematik för länge sedan. Där finns det många fiffiga finansieringssystem. Alltså hyrköp, du hyr din lägenhet och köper den i etapper efter förmåga. Och behöver alltså inte skuldsätta dig jättemycket som vi gör här. Alltså de har en del sådana intressanta frågor. Det tror jag vi kan inspireras av. En sån sak som hyrköp, det skulle kräva en nationell förändring. För jag är inte säker på det. Nej, man skulle kunna testa det lokalt. Jag tror att det skulle kunna gå. Det finns något som skulle kunna provas där. Jag tror också att det skulle funka med nuvarande lagstiftning. Men vi är ovana vid det, men jag tror att man skulle kunna få det att funka i nuvarande lag. Vad säger Olof? Jo, det tror jag. Vi gör det faktiskt i våra bostadsrätter. Såklart. Ja, så att vi har hyrt ut en del av dem initialt. Berätta lite mer.
Ja, det är ju, försäljningen går inte så här skarpt på grund av de här 15%, och då har vi köpt tillbaka en del lägenheter själva så för att sen hyra ut dem. Och i förlängningen kan de? Absolut. Den är, det är lite som leasingvariant nästan. Ja, det kan man säga. Mm. Mm. Man tittar mer på finansieringsmodeller. Vad finns det mer för möjligheter att förändra? Ser ni någonting annat som ligger i den berömda hippen? Alltså om du tittar på mig så ska jag säga att det finns ju en modell som man provar i Botkyrka nu, där man har börjat med att försöka överlåta en del av ägandet genom en tredimensionell fastighetsbildning till den enskilde lägenhetsinnehavaren. Det har fallit ganska väl ut i Botkyrka, och det är många som nu äger sina lägenheter i ett ganska komplicerat förhållande men ändå har ett större ägarinflytande. Och jag tror ju att vi ska ha en mångfald av utbud. Det kan gynna studenter också, att man kan liksom hitta nya modeller för det här. Och sen har vi ju ägarlägenheter som inte har slagit i Sverige. Och det slår inte i Sverige därför att vi har bostadsrätter. Det är nästan inga andra länder som har det på det sättet vi har det. Men det finns ägarlägenheter och det kommer att bli fler. Och det tror jag är en bra form också. För där kan man ju också skapa möjligheten att faktiskt hyra ut sin lägenhet och därmed också skapa ett ökat utbud. Mm. Vi kommer att prata lite mer om finansieringsmodeller lite senare på Öresundssamtalet kring bostad. Christer? Ja, men nu får kvacksalva lite inom Greenland så... ditt område, Olof. Alltså jag tänker när man bygger i Västra Hamnen så har man ett avkastningskrav som är ett visst antal procent. Bygger man i Rosengård så har man ett mycket högre avkastningskrav. Vilket gör att den bostaden aldrig blir byggd. Om nationell nivå hade sagt att men vi avlastar er den risken, så kostar det ingenting för nationell. Jag tycker att den nationella ekonomiska politiken behöver gå i bräschen lite grann för kommunernas förutsättningar att bygga. Och det kan man göra på flera sätt, men det kan vara investeringsstöd och det kan ju vara. Och jag som då är vill se fler hyresrätter kan göra liksom byggbonusar för just hyresrätter och sådana saker. Det tror jag absolut. Och att man kan göra en mer offensiv ekonomisk politik helt enkelt från statens sida. Det kan ju också hjälpa då kommuner som har det tufft ekonomiskt också att få igång byggandet. Mm. Man kan ju säga att kris är alltid en möjlighet, och nu befinner vi oss ju verkligen i ett skarpt läge för att få fram de här bostäder. Så att det kanske är en möjlighet att verkligen skaka om saker och ting, att det händer positiva förändringsprocesser. Interimistiska eller inte, det får vi tiden utvisa. Märta? Nej, men jag tänker det här med riskreduktion är alltid en intressant och ganska svår fråga, vem som ska bära risken. Och det är ju intressant om man kan hitta sätt för nationen att gå in och riskminimera för byggandet. Men där finns ju också möjligheten naturligtvis att man går in och riskminimerar för köpandet, det vill säga hos privatpersonerna, att man faktiskt hittade en modell för. Och jag tänker inte stå och föreslå hur den ska se ut, för det kan jag inte, och det har jag inte alls tillräcklig sakkunskap för. Det finns förslag. Men det finns förslag, precis. Och jag menar, här finns ju en möjlighet att man faktiskt skulle kunna göra det, att man lyfter en del av risken från bankerna och från den som ska sälja över till staten, utan att man för den delen går in och faktiskt betalar för det, men bara att man tog en del av risken, för det skulle lösa ut ganska många av de här frågorna bara där. Sen måste jag bara knyta an till din fråga om de internationella exemplen, att man ändå någonstans också tittar på igen. Jag måste fortsätta tjata lite om det här med kommunikationer och att ta sig in och ut ur staden. Eftersom Malmö är en tillväxtmotor, en väldigt tydlig tillväxtmotor i Skåne. Det innebär att vi kommer att ha dels flöden inom staden där vi ju arbetar väldigt effektivt med till exempel cykelinfrastrukturen och att bygga ut den. Men vi har också ett flöde in och ut ur staden. Citytunneln har varit en fantastisk lyft för möjligheterna till den kommunikationen. Men vi har ju fortfarande en station i Hyllie. Nu måste jag liksom titta lite framåt här. För att den stationen i Hyllie skulle kunna vara knutpunkt egentligen för kommunikationen i hela södra Skåne. Men idag har vi två stadsbussar som går dit. Så att vi har liksom en liten nöt fortfarande där knäcka kring att få till att Hyllie får utväxling på den potential som finns. För det skulle kunna bli en betydligt större och mer intressant station än vad det är idag. Om vi knyter ihop den med då både kranskommuner och vår egen kommun- och kommunikationssystemen. För på det sättet så får vi ju också upp ett värde där det skulle bli oerhört ännu mer attraktivt, ska jag säga. För det är ett väldigt attraktivt område att lägga företag i idag. Men vi skulle kunna få ytterligare tryck i det området genom att vi fick ännu bättre kommunikationer dit. Claes, reflektion på det? Nej, det är ju alldeles rätt. Absolut.
det är jätteviktigt för Malmö att få ytterligare arbetstillfällen. Sysselsättningen är ju, skulle måste öka. Men vi kan ju inte bara också få kontorsetablering. Vi behöver andra typer av jobb också i Malmö. Så vi måste också satsa på andra typer av verksamhetsområden. Mm. Och där behöver vi bostäder som inte är de allra dyraste lägena eller dyraste hyrorna. Jag tänkte vi ska avsluta med en liten reflektion från var och en av er. Vad ni liksom nu kommer semester och sommartider, men hoppas jag för alla på något sätt. Men när vi kavlar upp ärmarna igen till hösten, kan ni bara ge oss lite inblick i vad ni kommer, hur ni kommer att arbeta med de här frågorna framöver? Christer, om du vill börja. Alltså, en av de viktigaste frågorna som Claes och jag har tillsammans med MKBs vd, det är att fortsätta och ro i hamn de 750. Per år. Det är verkligen att kavla upp. Det är verkligen att kavla upp. Och det andra jag gör på vårat kontor, det är ju att vi kör igång på allvar översiktsplaner av de bostadspolitiska målen. Tack. Olof? Nej, jag vet inte om jag ska ha någon semester, för jag tänkte att jag skulle bygga lägenheter istället. Det är rätt, det är rätt. Det är bra. Men vi kommer ju fortsätta och utifrån våra förutsättningar att se över hela vårt bestånd, var vi kan förtäta och fortsätta bygga bostäder och hitta de här 500 byggrätterna som vi är ute efter. Och vi köpte en fastighet häromdagen ute på Rosengård, och du var inne på läget här innan ju. Och där går ju att bygga mycket bostäder. Men det är ju andra problem förknippat med det när det gäller finansieringen. Vilken bank finansierar bostäder där ute när vi inte har polisen gör sitt jobb till exempel. Det är komplexa frågor som hänger ihop. Elin? Ja, hösten brukar bli, innebära en påtaglig studentbostadsbrist när alla studenter ska ut till lärosätena och börja studera. Men jag som är då liksom politiker på nationell nivå, alltså den frågan som oroar mig mest och som jag tror att jag kommer fortsätta driva på gentemot regeringen och så, det är... segregation, den allt mer växande segregationen och dess konsekvenser som oroar mig väldigt, väldigt mycket. Vi har samhällen idag där vi inte träffar andra människor än liksom de vi lever nära inpå. Att bryta segregationen, att bryta ojämlikheten tror jag är en av de absolut viktigaste bostadspolitiska frågorna. Och det kan man göra på olika sätt, men det hoppas jag att politiken ska fokusera mest på framöver. Tack så mycket. Och Claes? Ja, i höst kommer vi gå ut med ett antal spännande markanvisningstävlingar, och jag hoppas på väldigt mycket bra förslag där, hur vi ska bygga mer innovativt och hur vi ska kunna liksom bygga till Malmöborna på ett annat sätt. Så att jag ser mycket fram emot det. Så blir det spännande att följa. Märta? Ja, jag ser fram emot att ägna hösten åt att lära mig ganska mycket, inser jag, efter de här två veckorna. Men framförallt så tänker jag igen, jag måste nog understryka det, och det hänger lite grann ihop med det Elin säger, att för att vi ska kunna bryta segregationen, att vi får till de här systemen, att vi kan bygga på ett sätt i Malmö som lockar, gärna ur mitt perspektiv, stora internationella huvudkontor till Malmö, därför att de kontoren drar de med sig en spetskompetens som kan efterfråga vara bostäder i den dyrare delen, men framförallt drar de med sig enkla jobb runt omkring. Där kommer service med, där kommer hotellnätter, där kommer catering, där kommer annat runt omkring som skapar en typ av jobb som vi behöver i Malmö. Och får vi till den typen av jobb i Malmö, då kan man också börja efterfråga sitt boende och betala för sitt boende. Och då är vi liksom faktiskt där och börjar peta i det vita snarare än bara i det gröna. Och det tycker jag för Malmös utveckling och för att vi ska kunna hålla den här täta gröna staden som vi vill bygga innanför ringlinjen och inte utanför. Där får det här en väldigt stor betydelse om vi kan få till de här systemen och få dem att fungera. Så det är nog hur man gör det ska jag lära mig höst. Tack Märta. Jag tror för egen del så kommer jag lägga rätt mycket kraft på att få politiken att förstå den här vita och gröna bilden. Alltså skillnaden mellan att bara fokusera på det byggandet när det finns möjligheter i det befintliga beståndet. Det är en viktig bit. Och det blir ju också för oss att få igång bostadssamtalen igen. Politiken kan inte abdikera den här frågan. Den är för viktig för segregationen, den är för viktig för samhällets tillväxt och utveckling, den är för viktig för att Sverige ska fortsätta utvecklas bra. Så det kommer att vara prio ett. Och så eftersom jag ändå är realist så måste jag ha en reservplan. Och reservplanen är testbäddar,
kör frizoner, prova för fasen någonstans, så farligt kan det väl inte vara. Tycker du kan låta det vara slutord? Frizoner, kör på och testa. Mm. Är vi nöjda med det? Christer och Claes från Malmö? Mycket bra. Absolut. Mm, utmärkt. Ni andra också? Ja. Då får jag önska er en resten av Almedalsveckan fina dagar, om det finns något kvar. Och en fin sommar. Och tack så mycket för att ni kom. Tack. Tack till publiken. Tack.